Komm her nur. Komm her, Kinder. Jogga inte för mycket, du behöver inte vara överallt på plan. Akta offsiden där, Viktor. Ut på kanten, Emil. Kom igen, killar. Nej, ja, bra. Gå, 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 gå. Staffar, fel på. Det är bra. Bra. Rädda här, Noah. Rädda. Här. Ja, ja. Du kan titta hem och tappa om du vill. Bra. Skicka hem mig! Kom igen, kom igen, kom igen! Bra, Albin! Kom igen! Ja! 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 Bra, Albin! Emil kommer ut! Visa henne, killar! Försök att bredda. Bredda, Emil. Möta, grabbar! Offs. Ja, det där blir bra. Här måste du vara. Du måste göra spelbar här. För du måste hjälpa Noah. Ut på kant. Du hinner den. Bra. Dålig, ner och ut på kanten. Då ja, bra. Bra, kärva. Hela Noah! Ut på Noah, ut på Noah! Bra!
Emil, du kommer för långt ner. Låt mig ta den lite. Snygg boll. Bra boll. Här ser. Vad kan du slå? Jesper. Jesper, hit på kant Emil, hit på kant. Bra Jesper. Bra, Örna. Följa lagen nu. Bra. Handla om och få upp. Upp lagen, grabbar. Gå nu. Bra, Albin. Mamma, visa det här ytan! Kom igen, Noah, ordentliga pass! Ja, det är bra, Noah, det är synd. Mycket bra, här på kanten. Håll bredden mycket. Gå på kanten, gå på kanten, gå på kanten. Fältet nu killa, jobba hem. Bra Saffa. Killa, så där får ni inte gå. Ja. Ja. Nice. Nej. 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 Bara.
Bra nu grabbar. Kör. Samuel och Saffan, ni missar markeringen! Victor! Vadå? Skjut!
Bra Robin. Bra. Nu grabbar, och hitta rörelsen upp! Inte felvända utanför djupet! Staffar upp lite du! Nej, Emil! Precis där! Hej! Det är en fajsal! Försök att inte tappa boll där! Upp djupet, upp djupet! Annan är kärva! Oj! Ando! Ando fram! Ja! Hjälp Tole där nu! Samuel och Kärvan, ni står nu på samma yta. Nej, inte ute. Kör på! Bra killa! Usch! Isak, kom lite!
hjälp nu, ta hjälp! Hjälp honom! Ta hjälp! Kom här! Mm. Offside. Man. Höger upp Albin, höger upp. Kom igen Alvin, det gör ingenting. Härligt Noah! Det är mycket.
Men nu, hjälp honom då! Där ja! Det var där vi kunde spela hem så mycket. Bra dålig! Han kommer så långt! Ända upp till mitten! Är du back nu? Ja! Nu gäller det att vara på rätt sida! Flytta upp backlinjen Safar! Upp med backlinjen! Yes! Bra killar! Grabbar, ta bollen! Gå på bollen! Ja, inte han, det får de ta den nere. Tryck! Möt bollen, Emil, möt bollen, kom Erik! Bra, Espen! Hjälp honom ut på kanten här! Nu har vi här! Flytta upp Safar, upp med backlinjen. Hela nu. Upp grabbar. Du ska titta upp. Du får nära Emil, bredda, bredda. Emil, här är sidlinjen. Det är mycket lättare om att du kan slå bollen när du kommer utifrån. Akta ryggen på. Vi står här. Bra Faisal. Jesper! Jag syns Affa, kom igen! Jesper, spela där! Det är mycket fort! Mami! Kom igen, mami! Bra! Nej, inte tappa bollen här! Det är bra jobb, mami! Bra, Lukas! Emil, vänd om! Här är det säkert! Rulla ut i hjälper där istället, Lukas! Mami, kom igen! Gå på den! Gå i vikt och titta på bort! Ja, bra! Viktor! Nej, syn! Då kilar vi inte! Ut på vänster här nu! Råda! Ut och ropa er! Här nu! Emil, gå kant! Samer! Ja, Samer! Här, syn! Det är bra! Bra spelat, Kurt! Honom! Här, hemma! Nej, synd! Samuel, gör det spel bara du har inte till oss! Bra inlägg, Emil! Bakom den, Safar! Bakom den, Alvin! Bra!
hinderna nu! Emil, ut, ut Emil, ut Emil! Ut, ut! Nej, spela på! Nej, nej, kör på! Ja, bra mamma, lite längre bakifrån. Ja, det är kul va? Ja. Vad svårt att tycka. Offside. Ja, bra killar. Bra inlägg. Oj. Mamma är ju hur bra som helst som får vara. Ja, det är på rätt plats ända då. Jobbar. Ja, bra Kjärvart. Bra Dole! Bra Dole! Oj! Det är för mycket. Offside! Ta hjälp, ta hjälp! Kunde du ha tänkt upp? Bra, vi går först på den! Andra sidan då! Bra! Jag tror ni har spelat hela matchen. Vilka är Dole bakom dig? Bakom dig Dole! Nej, nu var Noah nedanför. Där uppe en mur. Nej, det är fint bara. Bra, vi går in där. Vad är Noah? Noah tar allt. Killar.